Hej hej, idag tänkte jag vlogga och jag sitter i bilen för att låt. Idag ska vi till Valbo, vi två. Vi bor typ bara lite över en timme därifrån så att det är ganska nära. Och annars åker vi alltid till Uppsala och det är lite roligare att åka till ett nytt ställe. Eller ja, jag har varit där förut men det är inte ofta. Det är typ varje gång man åker på skidresa så har vi stannat där. Jag vet inte om du har varit dit. Nej, jag har inte varit dit någon. Okej, då är det första gången för han. Så det ska vi göra. Vi sitter i bilen nu för att vi inte hann börja vloggen innan. Men nu ska vi köra och vi ska stanna på City Gross faktiskt på vägen dit. För att vi vill via City Gross. Det blir bara typ 5 minuters omväg så att det är inte mycket. Så nu drar vi! Nu är vi på City Gross, eller vid City Gross. Det är jättekonstig infart så jag hittar typ inte in det. Alltså, jag har aldrig varit här när City Gross. Det var skumt, för Google Maps var också konstigt. Men vi hittade hit i alla fall så att var går man in här. Nu har vi varit inne på City Gross, det tog typ evigheter fast vi typ inte köpt någonting. Men det var lite komplicerat. Vi köpte typ godis för de hade jättebra pris på godis. Och sen så skulle vi köpa Pepsi. För de hade bra pris. 20 stycken för ett visst pris. Och så här var det med smaker. Men så var det... det blev komplicerat. Men nu är vi i alla fall klara. Och nu ska vi äntligen åka till Valbo. Och det är typ 24 minuter härifrån. Vi är här nu. Det tog inte så länge för att jag tog motorvägen. Jag gillar inte att köra motorväg. Men det var så mycket kortare. Men det gick bra. Vi ska egentligen inte ha så mycket speciellt. Utan vi ska typ kolla runt. Det är väl några saker vi ska kolla efter. Vi var på New Yorker. Men alltså jag kunde verkligen inte filma där. För det var så hög musik. Men jag hittade lite. Nu är vi på en bokhandel. För att jag ska kolla efter pennor. Den boken har jag. Men om det finns någon mer nice jag måste kolla. Jag skojade, jag trodde de här två var samma. Det är den där jag har, inte den här. Jag ska inte köpa någon nu för jag har ju fortfarande massa bilder kvar i den. Men... tyvärr så hade inte den där bokhandeln några pennor. Alltså jag vill köpa så här styckvis så att man kan välja att jag vill ha typ en himmelsblå. Inte en förpackning med pennor. Det hade de tyvärr inte och jag tror ingen annan butik här har det. I sådana fall Panduro, men jag tror inte det. Panduro verkar inte heller ha. Det här är den där de har, men jag vill ha liksom typ... sådana pennor fast styckvis. Det behöver inte vara exakt sådana, men vänta, titta. Här har de ju. Det var så här jag ville ha det. Så att jag kan välja en penna. Jag ska se om någon... Jaha, nej, jag vill inte ha sån enda. Nu är vi på din sko. Jag skulle behöva vinterskor. Jag har inte, så speciellt när jag ska ut med kaninerna typ. Jag har inga vinterskor typ. Som funkar till det för mina som jag har är jättegamla så att de är typ inte så varma längre. Jag älskar ju julen och det är så nice att butiker har börjat ta fram julsaker. Alltså jag själv är väldigt noga med att inte julpynta för tidigt men att kolla på julsaker i butiker, det är nice. Jag hittar pennor på Clas Ohlson men jag tror typ ingen av dem här är en sån färg jag vill ha. Eller jag ska testa. Tyvärr så var det ingen, det är främst en himmelsblå jag vill ha och ingen av dem var riktigt det. Sen så var det inte sån... penna jag vill ha. Jag vill ha en sån här brush typ, inte så där. Så jag ska inte köpa sån här. Nu har vi gått ut från själva så här köpcenters delen för att vi hade ju mer att kolla på där. Jag hittade tyvärr inga pennor, det är jättesorgligt. Vi ska in på Rusta som är, ja men det är på utsidan här. Sen så finns det butiker på den sidan också, vi tänkte åka dit men vi måste äta någonstans också. Jag vet inte om vi ska göra det först eller, ja, vi får se. Rusta är ju typ de som har bästa tomtarna. Så jag ska självklart kolla på tomtar. Vad sa du? Pennor? 49 kronor. Mm. Och där inte... har du en... Men den ser inte ut att vara så himmelsblå. Nej, det är en himmelsblå. De brukar väl ha någon ny varje år. Den här har jag flera år. Jag vet att jag har några sådana här. De flesta känner jag typ igen. Den här kommer jag ihåg. Den köpte jag förra året för typ så här 15 kronor. Den var på rea efter julen. Efter typ 1000 år så har vi egentligen bestämt oss för vad vi ska äta. Vi ska äta på Sibylla. Jag har aldrig ätit där. Kanske är det konstigt, jag vet inte. Men jag har aldrig gjort det. Så att jag måste ju testa någon gång. Liksom. Så att, ja. Vi ska testa äta där. Eller alltså, han äter där. Så, ja. Ni fattar. Nu har vi fått vår mat. Jag tog en väldigt liten hamburgare. Men jag tror att det räcker. För att man blir ändå mätt på pommes. Och Pepsi. Pepsi Max såklart. Nu får vi se vad jag tycker om där. Jag tog sriracha mayo. Jag vet inte om det passar till men...
Fast ingen annan som var nice. Nu har vi ätit, det var så kallt här ute, jag skulle säga. Jag tyckte Sibylla, det var inte jättenice. Vi gick och äta, men ja. Vi köpte milkshake dock. Jag har inte smakat än. Det är säkert nice. Nu ska vi till de butikerna som finns på andra sidan. Jag vet inte vad som finns där, typ såhär Dogman, det vill jag bli in på. Sen ska vi nu efter det åka hem. Ni står där. Åh, nu finns du också. Oj, hej. Ska testa milkshaken. Alltså det var ju iskallt ute då, så att det var ju inte lika nice längre med milkshake. Men ja. Nej. Man får inte göra så med de här. Jag har chokladsmak. Jag tror jordgubbe. Men det var gott. Men det var kallt. Jag fryser ihjäl. Jag kommer göra en haul när jag kommer hem, så ni ska få se vad jag har köpt. Nu ska jag göra något. Ser typ ingenting. Men det står, det är power, det är Balbo, det är en massa saker. Vad sa du att det är Balbo? Balbo. Ja, men det stod ju Balbo där. Alltså, kolla, det snöar verkligen. Ja. Oj, det snöar mitt på rutan. Men det, alltså, det är sjukt. Det regnade lite grann tidigare, men nu är det snö. Det var ju inte så jättetrevligt väder nu. Alltså, det snöar ju mycket nu. What? Nice. Först ska vi i alla fall gå till Dogman. Alltså, jag kan knappt kolla. Till Dogman. En djuraffär alltså. Jag har ju Cuny Complete som pellets och de har så 30%, men de har inte vanlig Cuny Complete adult, så att ja, tyvärr. Det där är ju selektiv. Ser du inte att det är en annan påse? Jo, men jag tänkte inte på det. Alltså, ja. Jag läste bara adult och jag såg det. Ja, så att det blev ingen mat. Undrar om de har Akita skålar. De hade det en gång, den i Uppsala, och då köpte jag. Det var bland fågelgrejer och de är där. Titta! Köper jag den så har jag två såna här. Jag köpte den här färgen förut, så nu har jag en. Men jag använder Akita-skålar på vintern. Och jag har ju inte två matchande, så den här har jag med ljusblå nu. Köper jag den, då kan jag matcha. Nu har vi varit runt i några affärer här. Vi känner att vi inte vill gå i flera affärer, så att nu ska vi åka hem. Vi har ju ändå typ en timme och 10 minuter att köra hem, så att klockan är snart 3. Så vi kommer hem typ 4. Vi syns hemma, så ska jag göra en liten haul på det jag köpt. Vi är hemma nu. Jag ska göra en liten haul på det jag köpt alldeles strax. Kolla vad jag har gjort de senaste dagarna. Det här är rönnbär som jag ska torka till kaninerna. Eller jag håller på att torka. Det är ganska många som ni ser. Men det är inte alla. Jag är inte klar. Jag har fler här som jag inte har satt på en tråd. Sen har jag ännu mer. Här har jag en hel påse som jag inte har rensat ännu. De här är ju rensade. Så de ska också rensas och sätta på en tråd. Och sen en liten påse. Och det är även några nypon här. Jag plockade 3 såna här påsar. Plus det här. Så att det som är där är typ 1,5 påse då. Eller inte 1,5. Nästan 2. Jag är väldigt glad över att jag hittade de där rönnbären dock. Jag har gått runt här där vi bor. Och letat på bokstavligen varenda rönnbärsträd. Och inget av träden har rönnbär. Av någon anledning. Sen när jag kom till Furuvik, då insåg jag att där har jättemånga rönnbärsträd rönnbär. Så att när jag har jobbat på Furuvik en dag, så passade jag på att plocka några inne i parken. Inne i baggarnas hage. Och sen hittade jag några träd på vägen hem också. Så att då fick jag äntligen mina rönnbär. Och det är jag glad över, för att det är väldigt bra vitaminer och sånt till kaninerna. Gud vad dåligt ljus det blev när jag stod precis under lampan. Ja, nu kör vi en liten haul på det jag köpt. Eller det vi köpt. Mestadels jag som köpte saker. Okej, nu ska ni få en liten haul. Vi kan börja på New Yorker, för det var där vi gick först. Det var dit vi gick först. Jag köpte ett par byxor. Det är typ så här mjukisbyxor, fast lite finare mjukisbyxor. Jag har inte så många byxor som jag tycker om. Kan köra try on så att ni kan få se snart. Sen så köpte jag en bara väldigt vanlig tröja. Hemma så tycker jag inte så nice av de här stickade tröjorna typ, för att de har massa hundar och de blir smutsiga och grejer. Det är bättre på att spara dem. Ja, ni förstår vad jag menar. Tills när man typ åker iväg och sånt. Så att hemma gillar jag att ha vanliga typ hoodies. Och jag har typ 2 stycken som jag
byter mellan nu för att jag, ja. Så jag kände att jag behövde en helt vanlig. Den kostade bara typ 150 kronor. Nej, det är ju värsta fläcken här. Ja, nej, det är ludd. Åh, jag fick panik. Peaceful heart. Ja. Jag kan testa det på så får ni se. Sen köpte jag en sak till, det tänker jag inte testa. Men jag köpte ett par jeansshorts. Helt fel årstid för det nu. Men det var ju därför de var så billiga. I somras så försökte jag hitta ett par svarta jeansshorts. Jag hittade aldrig, och nu hittade jag på rea för 39 kronor. Inte direkt säsong för det nu, men då har jag tills nästa sommar. 39 kronor var väldigt billigt. Men jag kan testa på det här, ska jag göra det, i slutet. Sen var vi till din sko. Som jag sa så behövde jag köpa vinterskor, sådana som jag kan ha när jag typ är ute med kaninerna och sånt. För att jag typ inte har sådana vinterskor längre. Och jag hittade de här, jag hittade ett par som jag tyckte var lite snyggare, men de passade typ inte lika bra, så att jag fick de här. Det är faktiskt från barnavdelningen, men jag kan ha från barnavdelningen, så att det fick bli dem. Och de känns väldigt varma och sånt, så att... Oj, de köpte jag. De orkar inte testa try on, men ni ser ju. Oj. Sen var vi in en snabbis på normal. Där hittade jag såna här som jag köpte åt henne. På Eno, vit choklad. Ja, han äter ju tur choklad, så att... Sen, på Dogman, som jag sa, så hittade jag den här. Och den köpte jag, kostar 29 kronor. Så att nu... Jag kan gå ut och visa sen när jag går till kaninerna. Men nu kommer liksom alla alltid ha två och två som matchar med färger. Ja, ni får se sen. Men den var väldigt glad över att jag hittade. Sen på Rusta så köpte jag 3 kor nu. Det var 3 för 20 och det är nice att ha när man typ jobbar som ett litet mellanmål. Dark chocolate finns inte på så många ställen, så att... Ja. Mm. Sen har vi bara citygross kvar. Jag köpte lösgodis för att det var 59 kronor kilot. Kilot. Och det är fredag idag, så att det är helg. Mm. Ja. Kan visa lite grann vad vi har köpt för sorter. Ni kan få en snabb titt i påsen. De goda sorterna har jag valt. Han har konstig godissmak. Mm. Men ja, det är, ja. Ni ser lite. Chips. Ja, det var 2 för 45 så att vi tog 2 stycken. Vi är inte så ofta till en mataffär. Så att. Sen lyxade vi till det och köpte... Vet du vad jag ska säga? Ja, vet du. Dipp. Kryddor, alltså. Kryddor, ja, det är väl kryddor. Ja, för att vi har ju ett kylskåp nu så att vi kan ha dipp. Mm. Det är milkshakes igen. Vi testade de här förut. Det var mycket milkshake det har blivit idag. Vi brukar inte dricka milkshake ofta, vi dricker aldrig milkshake. Men av någon anledning så köpte vi 2 olika sorters milkshake idag. Det sista var typ en anledning till att jag ville åka till Pepsi. Nej. Åka till Pepsi. Åka till Citygross. Var för att de hade bra pris på 20 stycken Pepsi. För att det är bara nice att ha Pepsi, den mest, Pepsi Max är den mest najsiga flaskan. Och de hade på liksom vanlig Pepsi Max, mango och lime. Så att jag blandade. Och det var det sista. Och jag måste bara säga att förut hade de Pepsi Max, hallon. Det var det godaste någonsin och jag är så ledsen att de har slutat med det. De bytte ut den till mango. Ja, det är jättesorgligt. Men det var allt, tror jag. Eller? Ja. Ja. Jag höll på att glömma bort att visa att... alltså, jag sa att jag skulle göra try on och så glömde jag bort att filma det, men nu är det någon dag senare. Hej, jag har mina kläder. Kolla där i hörnet. Där. Ja. Vill du säga hej? Om du undrar varför hon har på sig en hel body, är det för att hon har ett litet sår för att hon har opererat. Det var min try on. Nu går vi tillbaka till vloggen. Jag är jätteledsen över att jag inte fick mina pennor som jag ville ha. Men jag vet att det finns på bokhandeln inne, mitt i Uppsala. Så att nästa gång jag åker dit, vilket jag typ aldrig gör, så får jag väl skaffa min himmelsblåa penna då. Jag vill typ ha någon annan grön också. Jag måste visa det också, alltså det här är så nice. I min förra vlogg så är jag ganska säker på att jag sa att jag väntade på mina pennor som jag hade beställt. Och de har kommit nu. Alltså, jag är så nöjd med de här pennorna. Bara den här förpackningen är ju helt amazing. Och den där lampan brukar inte stå där. Det var bara för extra bra ljus. Okej, kolla här nu. Det här är inte alla. Mera där. Och ännu mera här. Det är 120 stycken. Och de är jättenice. Det här var såna... som jag ville ha, som har sån här ända.
Det hade ju inte de på typ Clas Ohlson. De har ju två ändå. De har även en tunn ända. Det är jättenice. Här är alla färger. Jag har gjort en liten så här färgkarta. Ja, jag är väldigt nöjd. Förutom att det inte finns någon himmelsblå och jag vill ha en himmelsblå. Jag sa det i min senaste vlogg, men om ni inte såg den så har jag ju då fastnat för att färglägga bilder. Klockan är typ 17 nu. Jag borde gå ut och städa åt kaninerna. Tänker du följa med? Yes. Vi tar med skålen så jag kan visa. Så nu får ni äntligen se kaninerna idag också. Hallå, här var det mörkt. Alla sitter där uppe. Så. Hej Teddy. Hej, kom. Nej, men kom då Teddy. Ja, hej bebis. Ja, du är inte så bebis men ja. Hej. Hej Elise. Och hej Tyrinus. Vi ska städa här. Så här ser det ut. Efter 2 dagar. Inte jättekaos. De här går ju på toa överallt. Där är det ju inte så kaos. Jag har 2 uppsättningar till varje kanin. För att när vattnet fryser så ska jag kunna byta. Så att just nu har jag de 2 vita och de 2 mörkblåa. Men sen de andra 2. Theo och Ines har 2 gröna. Sen så har Teddy och Lis har... Oj. Ja men vad bra. Ja varsågod Teddy. Det var inget i det. Han tror inte det är mat. De ser typ jättelika ut i kameran, eller? Men de ser mer olika ut. Ja, den här är i alla fall väldigt turkos och den här är väldigt blå. Teddy tror att han ska få godis nu. Men nu så har jag ju då... Hej, Elis. 2 turkosa. Så att nu har jag alltid 2 av samma färg. Och det här är Teddys transportburskål som jag har snott. Så den ska han få tillbaka till sin transportbur. Hej, Elis. Har ingen mat där i. Det var en dålig skål. Ja, jag vet. Elisa blev så mysig på sistone skulle jag säga. Och så började det bita i min jacka. Men de gillar inte när man har jacka på sig. Det är så här klumpigt och jag förstår dem. Men hon har blivit jättemysig. Alltså hon kan sitta i famnen hur länge som helst. Och verkligen njuter av att sitta där och bli klappad. Och, ja. Jättemysig. Nu när hon har blivit gammal. Hon var liten var hon ju ja, ganska busig. Kunde absolut inte sitta still. Nu är hon mysig. Förutom att du inte gillar jacka. Det är ingen av mina kaniner som gillar när jag har jacka på mig. Är det onajs med jacka? Sitt still, Elis. Ska du gå ner? Vi ska städa nu. Jag tänker att vi kör en speed cleaning. Så att jag... Ja, ni får se snabbt när vi städar. Vilken av burarna ska vi börja med? Här eller där? Jag vet inte. Här kanske. Okej, vi börjar hos Theo och Ines. Teddy får besök hos Theo och Ines. Han hoppar över. Ja, alltså, de får inte gå hur som helst. Men just nu sitter ju Theo och Ines där uppe. Liksom. Då brukar de få gå ut och försöka lite. Sen så hatar inte mina kaniner varandra totalt. Alltså, det är inte så att de hoppar över ibland. Det är inte så att de attackerar varandra direkt. Utan de är ju så vana med att få så här nära varandra. Liksom. Så de... Kanske du ska gå hem nu då, Teddy? Vi ska bara fylla på lite hö för att de har helt slut i den. Och typ slut i sina rom. Men sen är det ju färdigt här. Och de har ju gnaggat upp alla sina pinnar igen. Så de kanske kan få en ny. De får en dag kvar den här. För det är väl lite kul att hoppa över den och sånt. Nu skulle jag kunna ta bort den här. Här får ni en ny pinne. Lägger den där. Så, varsågoda. Du ska inte dit heller, Teddy. Akta dig. Tut, tut. Men Teddy, nej. Nu är både Theo och Ines där nere. Så det är inte så smart. Ni får hälsa på varandra sådär. Här kommer det hörleverans. Elis bara, yeah! Det är lite kul för att de har typ... Elis har sitt favoritställe att äta hör på. Och hon
är det här. Ines har favoritställe där, för hon går alltid dit. Och Theo går typ nästan alltid till den. Och Teddy, ja, han sitter väl oftast där. De sitter typ så nu. Ines sitter ju där som jag sa. Theo sitter där. Nu sitter båda de där. Men ofta sitter Elise där. Och Teddy där. De är lite mer så här skiftade. Men Ines och Theo är verkligen så här. Nästan alltid Ines där och Theo där. Just när de får ha. Sen går de ju runt överallt. Och alla sitter ju typ där uppe hela tiden annars. Nu får ni vara här ensamma en stund. Så kommer vi sen när ni ska få kvällsmat. Nu ska jag fortsätta fixa mina rönnbär. Jag har lagt ner så många timmar på det här. Jag vet att man kan torka rönnbär antingen genom att sätta dem typ i ugnen på svag värme eller sätta dem på typ papper, men jag tycker att det här funkar bäst. Jag har försökt torka på papper en gång, de börjar mögla. Det är ju ganska logiskt att det funkar bra att torka rönnbär så här, eftersom de inte ligger på varann alls och man gör ett hål i dem, så att då är det klart att insidan torkar bättre. Så. Det är så här jag gör, men det tar tid, men det är värt. Kaninerna får bra vitaminer och det är allt som räknas. Jag kan ju säga att jag har lagt väldigt många timmar den här veckan på att sätta rönnbär på en tråd. Däremot så brukar jag sitta och kolla serie samtidigt eller något sånt. Så att det är inte så att jag bara sitter här. Så då går ändå tiden. Vi ser hur många trådar jag hinner göra innan vi typ ska göra mat och sånt. Jag har gjort 3 stycken nya såna här nu. Som ska hängas upp där. Det börjar bli en hel del rönnbär här alltså. De första har typ torkat ganska mycket redan. Jag ska inte göra mer rönnbär nu. Jag har en hel del kvar. Några här. Ganska mycket kvar i den här påsen. Plus de här. Men jag har ändå gjort ganska mycket. Nu ska vi nog typ äta mat snart. Nu är det väldigt mörkt, men så. Det är dags för kvällsmat. Så. Så lite. Ines pellets. De får pellets så här för att de har knappt haft pellets ett tag. Och då har jag bara gett dem typ 2 bitar. Nu får de lite mer när det börjar bli kallt. Men ja, jag tror kanske jag sa det här i min senaste vlogg. Men i alla fall, de blir så kaos att det är bara lättare att ge så här. Men ibland ger jag liksom, sprider ut eller lägger i en boll. Eller, alltså aktiveringsboll. Men nu får de så här. Och Theo står alltid där. Och Ines sitter alltid där uppe. Theo och Ines äter aldrig av sin boll här nere. Så nu flyttar vi upp den så får ni ha 2 stycken här. För att de sitter ju väldigt mycket här uppe och äter. Den här tar ju slut så snabbt. Så då får de ha 2 där istället så håller det lite längre. Nu har ni fått allting, vatten, pellets och hö. Sov gott allihopa, nu släcker jag. Vi har ätit middag och sånt nu. Jag orkar inte fixa mer rönnbär idag. Så att jag tänker inte göra det. Jag fortsätter imorgon eller något. Fast jag ska jobba imorgon, men på kvällen kanske. Istället ska jag göra en av mina favoritsysslor just nu. Rita. Eller mål. Eller så här. Rita låter som att jag ska rita en bild. Men jag ska färglägga med mina älskade pennor. Jag håller på med en bild just nu. Den här har inte kommit jättelångt. Eller jag har väl kommit en bit. Men den ska jag fortsätta att rita nu. Jag ska rita en stund. Kolla på serie samtidigt. Sen så ska vi 2 spela ett spel faktiskt. Men det blir om en liten stund. Jag har ritat lite och har inte hunnit jättemycket, men ja, lite längre har jag kommit. Men nu ska vi spela ett spel. Det spelet vi ska spela är It Takes Two. Jag antar att många har hört talas om det spelet, för det är ganska populärt. Det är ju fredag och vi har köpt snacks, så att vi ska blanda dips. En träsked. När vi inte hade träsked, när vi inte hade skedar, kan du sluta prassla? När vi inte hade skedar här ute, eller vi orkade inte gå in och hämta en sked, och vi inte hade köpt det här, då blandade vi alltid med buntband. Därav har vi köpt skedar. Skedar, ja. Så är det min plats. Jag ska blanda den. Ska vi sitta på min plats? Ja. Ja, jag har åländsk läsk, som jag fortfarande inte har druckit, fast jag har. Sist det var till Åland så tog jag med mig 3 stycken. Vilken ska jag ta? Smultron, rabarberfläder eller hallon? Smultron kanske. Okej. Okay. Ska jag lägga upp den i ett glas? Ja, det är Minecraft-glas. Man har ju sett varsitt sånt. Alltså är det en läsk eller vad? Det är läsk. Det är läsk. You wanna hear my opinion on it? Ja. Jag skulle nog säga att det här är typ en 8 eller 9.
Oj, du tyckte den var så bra. Den var faktiskt jättegod. Ja, visst, jag sa ju att den är god. Den här hade ju varit bra att hälla upp chips i. Men jag är ju... Oj. Vad hände? Spelets musik kom på högtalaren. Ah, ja, jag inte om ni hör det. Jag har ju slängt så här rumbärs skräp här. Vi kanske kan rengöra det med våtservetter. Mm. Kolla, så gott som ny. Nu ska vi spela. Om ni inte vet vad It Takes Two är för spel, så är det ett spel där man måste vara två spelare. Jag kanske hör på namnet. Och så ska man typ så här samarbeta för att göra saker. Alltså vi har bara spelat 2 timmar hittills. Mm. Men, ja, knappt 2 timmar. Nu har varit lite under 2 timmar. Men det är ett roligt spel. Så om ni har någon att spela med, så rekommenderar jag det. Mm. Och... Jaha, vänta. Nu trycker jag fel knapp igen. Det är därför det inte går. Vänta, nu tryckte jag fel knapp igen. Alltså, det är därför det inte går. Nej, vänta, jag tryckte fel knapp igen. Alltså, jag förstår inte. Automatiskt så klickar jag. Ja, jag vet. Nu trycker jag rätt knapp, då gick det direkt. Mm. Så här ser det ut. Jag är där. Han är där. What's it doing up here? Looks like a pulley controls it. Och vi... May, grab hold! Total plan. Det här är lite fel, vet du, när vi spelar det här. Ja, det är ju delat. Oj, oj. Ja, vi ska hoppa av nu. Ja, jag trodde jag kunde hoppa på dem där. Va, du kunde hoppa på dem? Men hoppa på dem? Jaha, jag misslyckades bara att hoppa på dem sist. Mm. Nu har vi slutat spela, klockan är typ 10:11. Och vi ska väl lägga oss. Jag ska jobba imorgon, så att... Då är det bra om man försöker lägga sig i typ tid i alla fall. Så ja. Jag tänkte avsluta vloggen. Hoppas jag tyckte det var roligt att hänga med idag. Ni har fått följa med på ganska mycket annat än vad ni brukar ofta i mina vloggar. Skriv gärna vad ni tyckte om det. Hoppas i alla fall att ni gillade videon. Kom gärna ihåg att prenumerera, gilla och kommentera gärna någonting. Så syns vi i nästa video. Hej då!